på mina magenslickor? Nej. Nej tack. Får du köra? Hej då! Först ska man upp med magen. Så, och sen... Och så ska man använda till armen. Och sen så... Så. Du skrattar inte. Det här är snake arms. Vart är katten? Vart är kissemissen? Om du inte ska röka så ska du inte röka. Och sen... Makarena. Kör då. Okej. Upp, ut. Och sen så ristar man rökten. Tänk på exotisk dans. Försök inte ta. Nu ska jag försöka anstränga dig. Jag gör så här när jag ska tänka.